tillbaka då. Vi flyttar oss hit. I favoritstället såklart. Ja. Nej, jag kände att jag ville ta en promenad hit. Det var jätteskönt faktiskt. Så nu har jag kommit hit. Så ja, det är en fantastisk plats alltså. Det är ja, skönt och lugnt. Och så ska vi bli lite grymma där, så häng med. Som sagt, det är ett favoritställe. Ja, jag vet, jag var liksom här igår, men liksom det är ändå en viss tjusning med att vara här. Det är ja, fantastiskt. Men längre fram så kommer jag filma lite från lite andra ställen också. Runt omkring här, så det. Men det tar vi då det. Så det finns ju andra ställen som också ska skildras också och filmas. Men det tar vi då. Men det här, som sagt. Ja. Här är det båtar och det är skotrar på sjön. Ja. Ja. Som sagt, en idyllisk och underbar plats. Faktiskt, det är... Ja. Som sagt, det är... Det är härligt. Nej, nu ska jag ta och sätta mig lite så får vi se sen vad vi filmar mer. Så, ha det gött. Syns snart.